Onsdag 31 mars klockan 12.01 och tack till att börja med allihopa för att ni med ganska kort varsel kunde vara med på det här mötet eller det här samtalet. Och det som föranleder samtalet är ju naturligtvis dels att jag gärna vill berätta för er lite grann om hur vi tänker oss att göra från RFs håll för att skapa en satsning eller en förstärkt satsning på elitidrottsforskning framåt. Och jag kommer att börja genom att berätta lite grann från mitt och vårt perspektiv vad vi har för tankar. Vi kommer att känna igen ganska mycket av dem för att det är ju delar som vi har pratat om under en längre tid. Det är också delar som vi har skrivit om i det så kallade elitidrottsprogrammet eller populärt kallat hashtag elitidrott 2030 som Riksidrottsuniversiteten och elitidrottsvänliga lärosäten också har fått för påsyn under remissperioden som var här under vintern. Det här programmet ska ju nu läggas för beslut på RF-stämman som då är i slutet på maj här. Och elitidrottsprogrammet innehåller ju då också bland annat hur idrottsrörelsen tänker sig att samverka med akademin framåt. Och där i också inte minst vi ska förstärka och jobba med elitidrottsforskningen. Men sen är det ju också så att en annan anledning till det här nyinsatta och extrainsatta mötet är den nyhet som vi gick ut med i förra veckan som handlade om ett specifikt samarbete mellan Riksidrottsförbundet, Gymnastik- och idrottshögskolan och Mittuniversitetet. Och nyheten hette ju ungefär 20 miljoner till svensk idrottsforskning eller svensk elitidrottsforskning och vad det samarbetet handlar om och även om hur vi ser att det ska kunna utvecklas framåt. Det tänkte vi också att vi ska använda en stund till på det här mötet. För det är ju alltid naturligtvis så att nyheter de är ibland positiva och ibland så möter de reaktioner som kan vara fullt legitima. Och som i det här fallet naturligtvis tror jag bland annat handlar om att hur kommer det sig att den här satsningen blev till just nu och hur kommer det sig att det var det här samarbetskonstellationen med RF Mittuniversitetet och GIH och vad gör vi andra lärosäten som också gärna vill vara med eller som redan tycker kanske att vi har den här typen av doktorander och så vidare och så vidare. Alla de där frågorna ska vi försöka bemöta och på klokt vis diskutera under den här halvtimmen. Men jag gör som så att jag tar mig friheten att börja i den här änden då. Vad är det vi håller på med från Riksidrottsförbundets håll och vad är det vi pratar om när vi försöker på något sätt formera en satsning på förstärkt elitidrottsforskning? Och då har vi gjort så här att mitt ansvar brukar jag säga numera efter att jag gjorde mig av med antidopingverksamheten vid årsskiftet 1 januari så har jag ju nu möjligheten att lägga ännu lite mera fokus på just elitidrottsutveckling. Antidopingverksamheten den låg ju inom mitt mandat eller rättare sagt inom mitt ansvarsområde och det jag framförallt har ägnat det senaste året åt vad gäller den delen det är ju att skapa den här fristående antidopingorganisationen, antidopingstiftelsen och det bolaget som den stiftelsen då äger. Och när jag kom till RF 2011 då var det ju som elitidrottschef. Sen så har turerna varit lite grann varierande under perioden som jag har varit på Riksidrottsförbundet och bland annat så har det hängt väldigt mycket på hur mycket pengar har vi för att verkligen jobba med elitidrottsutveckling. Och när jag började 2011 då hade vi gott om pengar därför att vi hade ett särskilt stöd till elitidrottsutveckling som kom ifrån staten. När det försvann någonstans där 2012-2013 då var vi tvungna att tänka lite annorlunda och titta på hur vi skulle kunna organisera idrottsutveckling på lite bredare
sätt där elitidrottsutvecklingen då på något sätt var liksom pinnacken av den verksamheten. Men i dagsläget så skulle jag nog vilja påstå att vi har lite granna friska vindar igen som blåser i seglen som har med elitidrottsutveckling att göra. Och det är nog inte så mycket ett uttryck för att det finns ett större intresse från regeringshåll om att lägga större pengar på elitidrottsutveckling, utan snarare så att medlemmarna inom RF mycket, mycket tydligare säger att nu måste vi profilera elitidrotten. Vi behöver prata mycket mer om elitidrott. Vi behöver lyfta upp elitidrottens roll i både samhället i stort och i idrottsutvecklingen så att säga, i stort. Och det gör att jag kan känna mig ganska stärkt nu i rollen då som verksamhetsområdeschef just för elitidrottsutveckling. För att det här som sagt är ett område som i alla fall medlemmarna själva verkligen vill lyfta fram. Och så som vi då jobbar med det nu så kan man säga att vi har två delar inom ramen för elitidrottsutvecklingen. Den ena delen det är vad vi brukar kalla för fabriken. Det är det som är stödjande verksamhet till specialidrottsförbundens elitutveckling. Och det kan vara att komma till Bosön och få hjälp med test och rådgivning. Det kan vara att komma till en testanläggning eller testmöjligheter någon annanstans i landet. Det kan vara att få hjälp med rådgivning inom idrottspsykologi. Det kan vara att få idrottsmedicinsk support eller vad det nu kan vara. Alltså verkligen ganska hands-on. Det här är ett behov vi har nu för att förbereda oss för nästa VM eller för nästa OS eller vad det nu kan vara. Men vi ser ju också att det vi behöver stärka upp det här med, det är mera långsiktig verksamhet, mera långsiktig utvecklingsverksamhet. Och väldigt ofta så stavas ju den forskning och utveckling. Och det man kan konstatera då, det är ju att ett, vi har inte särskilt stora resurser för att lägga på det här. Och två, vi har inte heller särskilt stor egen inhemsk kompetens för att göra det. Utan det vi vill göra är ju att verkligen samverka med andra aktörer som kan bidra inom. Och då är det tre stycken ord som är egentligen fetmarkerade där. Det handlar om för vår del forskning, innovation, nya idéer, utveckling av sådant som liksom redan görs inom idrotten, som kan handla om allt ifrån material till utrustning till ren träningsutveckling och kunskapsutveckling. Vi vet också att en av utmaningarna för idrotten är att det tar väldigt lång tid ifrån det att det forskningen redan vet till att det faktiskt blir etablerad använd kunskap inom idrottsrörelsen. Och det där vill vi verkligen se till att vi så att säga minskar ner. Och då är det tre punkter egentligen som vi har skissat på som vi vill ägna oss lite tydligare åt inom det här området. Det första är ju att det görs redan väldigt, väldigt mycket. Väldigt goda initiativ och det görs väldigt mycket bra forskning. Och det är ett problem att idrottsrörelsen inte är särskilt bra på att fånga upp de här delarna. Och det behöver vi arbeta med och vi behöver arbeta närmare lärosäten och befintliga forskare. Vi behöver få forskare som verkligen är aktiva inom olika idrotter och vi behöver få idrottstränare som också är aktiva inom akademin. Vi behöver bli bättre på att påverka aktörer inom området så att de där insatserna som görs kan styras mot områden som är av intresse för elitidrotten. Det här är ju lite grann ett känsligt kapitel eftersom det sista en forskare vill är att bli styrd. Och det är egentligen inte det vi menar. Vi ska inte styra forskare, men vi ska vara med och agera så pass så att forskarens frågor kanske lite oftare hamnar inom fältet som är just då av intresse för elitidrotten. Och den sista punkten, vi ska samverka med våra specialidrottsförbund för att möta deras behov av forskning, innovation och kunskap och utveckling. Vi är ju i alla sammanhang så är ju vår uppgift som riksidrottsförbund att samverka med våra medlemmar, möta deras behov och stödja deras kunskapsutveckling. Så med de där tre punkterna och så att säga paraplyt, stärkt FoU-verksamhet inom elitidrottsutvecklingen, så ska vi nu gå vidare och titta lite närmare då på den nyhet som kom i förra veckan. Och då har jag bett både två stycken rektorer, Anders Fällström på Mittuniversitetet och Per Nilsson på GIH, att hjälpa mig med att berätta lite grann om det här. Och jag ska börja med att lämna över till Anders och släppa in Anders. Välkommen Anders. Tack så mycket. Roligt och trevligt att få vara här.
Jag tänkte säga då, som du säger, lite grann utifrån de där fyra frågorna ni ser nu som Peter har ställt till mig. Och om man börjar med att fundera, varför är en sån här satsning viktig, tycker vi? Jo, jag ska börja med att säga att jag är liksom ingen expert på idrottsområdet i sig, men har lyckats snappa upp en del saker de senaste åren. Och min bild, och det jag har förstått, är att Sverige ligger ganska långt efter vad gäller, ska vi kalla det, forskningsmognad i idrottsförbunden. Det behövs ett mycket närmare samarbete mellan akademi och idrott, även om, precis som Peter sa, väldigt mycket positivt görs idag. En annan sak som jag har saknat, det kanske mest utifrån vad jag har sett hur Mittuniversitetet och särskilt vårt Vintersportcentrum och Sportstech har jobbat tillsammans med SOK, tillsammans med RF, tillsammans med socialförbund och annat, är att mycket det som har gjorts har varit ganska kortsiktiga satsningar. Nu lägger vi de här miljonerna på en satsning inför nästa OS eller så. Och det har i stor utsträckning saknats en långsiktighet i det här. Och när vi har diskuterat det här så har jag tänkt mycket, hur ser det ut inom andra områden? Tittar vi på det medicinska området så har ju i decennier, så jag sekler höll jag på sig kanske att ta i, men funnits det som man där kallar förenade tjänster. Det vill säga professorer, docenter, lektorer är anställda och jobbar både inom ett universitet, med medicinsk fakultet då kanske, och sjukhus med praktiken. Detsamma har ju också börjat hända de senaste åren inom till exempel skolans värld, med olika pilotprojekt där man försöker hitta så förenade tjänster då, där man jobbar både som forskare på ett universitet, en högskola, och finns i skolmiljön och bidrar på det sättet till en brygga mellan forskning och praktik. Socialförvaltning är ett annat område där det börjar dyka upp. Och varför då finns inte det här också inom idrottens värld? I Mittuniversitetet började vi i höstas i ett samarbete med Skidskytteförbundet. Så vi har nu en docent som är anställd och jobbar 20% inom Skidskytteförbundet. Och 80% med forskning vid Mittuniversitetet. Det där skulle vi vilja göra mer av och långsiktigare. Och för att få en långsiktighet i det här och för att få in mer forskningskunskap i idrottsvärlden så har tanken varit att vi börjar med doktorander. Som doktorand kan man inte ha förenad anställning, men här har vi hittat en slags modell där då doktoranden gör kanske 50-80% sin forskarutbildning och på övrig tid är anställd i specialförbundet. Med, som jag tycker är den viktiga förhoppningen och målsättningen här, att när de här är klara med sin forskarutbildning så bör de anställas och finnas kvar då på heltid i Specialidrottsförbundet. Då får vi början till en uppbyggnad av god forskningsnärhet och forskningsmognad inom specialförbunden, vilket gynnar, tror jag, både forskningen och akademin. Idag finns det självklart, precis som Peter nämnde, finns det massor av doktorander som håller på med idrottsvetenskap och väldigt nära knutna till specialidrottsförbund. Och det är möjligt att någon av er andra har. Jag har inte uppfattat det som att det finns idag doktorander som är anställda också på ett specialförbund och bedriver sin forskarutbildning. Det är väl liksom huvudtanken med det här. Och vad innebär det för Mittuniversitetet då? Ja, först och främst tycker jag just den här saken innebär ytterligare stärkt samarbete mellan oss och GIH. Vi har ett väldigt bra samarbete, särskilt vad gäller parasport skulle jag säga. Och Per och jag har pratat länge om att fördjupa det här samarbetet och det här är ett steg i det. Men sen så tycker jag, Mittuniversitetet jobbar ju idag med i princip alla OS-medaljörer, alla elitaktiva inom särskilt längd, skidskytte och alpint. Och vi har ett väldigt gott samarbete, det där med specialförbunden. Det leder till bra forskning och jag misstänker, eftersom förbunden fortsätter att vilja samarbeta, så leder till någonting positivt också för dem. Men jag tror att det här stärker både forskningen vid Mittuniversitetet och idrotten och får ett ännu närmare samarbete. Just det att det ständigt finns en förståelse för och en aktivitet kring forskning i förbunden också. Vad kräver det då av rektor? Ja, det kan man fråga sig. Det beror nog väldigt mycket på vad man är för typ av universitet eller högskola, hur det ser ut och allt är organiserat. Hos oss skulle jag säga att det har
krävt två saker. Jag tror att det krävs ett engagemang, och det gör det nog på de flesta håll. Det krävs ett engagemang från ledningen och tycka att det här är viktigt. Idrottsforskning och kopplingen till praktiknära idrottsforskning, och ännu bättre än praktiknära, det är någonting viktigt. Så det är signalmässigt engagemanget är viktigt. Hos oss har det också varit viktigt när det gäller resurser. Att vi och GH nu kan lägga 20 miljoner ungefär på det här betyder att vi har behövt prioritera, vi har behövt hitta medel till det här. Och det är inte alltid så lätt om man är på en institution eller kanske inte en fakultet eller så. Så åtminstone vid Mittuniversitetet har det betytt att rektor har behövt hitta resurser till detta också. Farhågor och risker då? Ja, den största farhågan tror jag är att det går med den här, det här, jag vill inte kalla det projekt, för det här är liksom starten till något som jag hoppas är väldigt stort och en normal verksamhet. Men farhågan är ungefär samma som jag tror man ganska ofta har sett också inom skolans och pedagogikens och didaktikens värld. När man ville få mer forskarutbildade inom skolverksamheten så startades ju många forskarskolor i universitet och högskolor. Jättebra, doktoranderna jätteintresserade, kom ofta från skolan så här. Tyvärr var det väl alldeles, åtminstone min erfarenhet, att det var alldeles för många av dem som tyckte det var så trevligt att vara på universitetet, så när de blev klara stannade de kvar där. De gjorde allt för att stanna kvar där. Och ganska få, åtminstone inledningsvis var det så, ganska få kom ut i skolan faktiskt. Så det är väl en farhåga. Huvudtanken här tycker jag är att de här, när de blir klara, de ska finnas i idrottsförbunden. Och sen en annan oro är väl att nu tycker jag att vi har försökt göra det, och vi från 1900-talets håll har vi framförallt pratat med längd, alpint och skidskytte förstås. Men det finns alltid en risk att man inte har pratat tillräckligt mycket innan och är tillräckligt överens om inriktning på forskningen, doktorandens uppgifter och så. Och att det då, när det har gått ett tag, skulle leda till en slags besvikelse, man har haft olika förväntningar på det här. Det hoppas jag inte ska, jag tror inte att det kommer att bli så, men det är alltid en viss farhåga tycker jag. Ungefär så skulle jag säga. Tack så mycket, Anders. Utmärkt bra. Du ska få hänga kvar, för jag tror säkert att vi kommer att ha några frågor här i slutet. Och så lämnar vi över till din kollega lite längre söderut i Stockholm. Varsågod, Per. Ja, men tack och hej allesammans. Vad roligt att se er. Några korta ord jag ska försöka värna så vi har några minuter kvar på slutet. Jag har ombetts att säga någonting ur ett GH-perspektiv och något om en nationell satsning och vilken roll GH kan ha. Och för er som känner mig så är ju det här teman som jag har värnat om under lång tid. Men jag skulle vilja börja att ur det egna GH-perspektivet så är det så att vi tycker att vi är och har utvecklats mycket på ett antal områden. Vi kan mycket om barn- och ungdomsidrott, vi kan mycket om skolämnet idrott, vi kan mycket om fysisk aktivitet och hälsa. Men det här med prestationsidrott och forskning inom prestationsidrott tycker jag både nationellt och på GH behöver stärkas, och det har vi haft en rad samtal kring, bland annat med ett antal specialförbund. Och precis som Anders sa så har vi mellan Mittuniversitetet och GIH fört samtal under flera år om hur vi kan jobba tillsammans på bra sätt, och det gör vi på ett antal områden som Anders var inne på. Och det här är då en ytterligare konkretisering av ett sådant samarbete som vi tycker är värdefullt. Men sen vet ju ni också att jag i olika roller, både som tidigare ordförande i Centrum för idrottsforskning och nu som rektor på GIH, och där i olika sammanhang har talat om vikten av nationell satsning och kraftsamling. Och att det tycker jag behövs i ett land som Sverige som är så uppbyggt på autonomi. Vi har autonoma idrotts- och civilsamhällesorganisationer. Vi har ett SOK som jobbar
för sig. Vi har lärosäten som har sin bas i olika regioner, som är självständiga, som ligger i olika kommuner som är självständiga. Och allt det här är väldigt bra och det gynnar en kreativitet och kraft. Men akilleshälen blir då den nationella samlingen. Vad kan vi göra tillsammans för att maximera det som vi kan åstadkomma på regional basis? Och det här är ett sätt att sätta igång en sån process som Anders och jag vill bidra med. Och vi har sagt att vi börjar med en sån här satsning och vi ska bygga upp den som ett nätverk som är öppet för alla att ansluta till. Och vi ska bygga upp det på ett sånt sätt att det stimulerar specialförbund, riksidrottsförbund och gärna SOK att satsa på det här. Så att fler resurser kommer in i bilden. För vi behöver den här nationella kraftsamlingen. Och vi behöver också en organisation som förmår att bistå med någon form av centralisering. Och det här är en start på det. Och Peter bad mig också fundera på vilken roll GIH kan ta. Ja, det är klart att vi känner ett ansvar som enda fackhögskola på idrottens område att ta ett nationellt ansvar på lämpligt sätt. Det har vi sagt i många olika sammanhang och vi vill vara en sådan aktör. Den rollen kan vi gärna ta, men vi måste göra det tillsammans. Vi måste se till att det finns en bredd, både akademisk bredd och bredd i satsningen som sådan. Och den ska ha ett djup och den ska finnas och inbegripa olika discipliner och naturligtvis idrotter. Så vi tar gärna en samverkande roll. Jag tror också att vi behöver bygga en organisation kring hur vi kan samverka tillsammans för att stötta svensk prestationsutveckling. Och jag skulle också vilja säga att det är viktigt att alla satsar. Och genom Anders och min gemensamma ambition här så har vi på våra lärosäten tagit fram pengar för det här. Och vi önskar att flera av er andra kan göra det också. Då blir ju satsningen ännu starkare. Och det är ett scenario som vi ser framför oss. Och jag tror att starka lärosäten på idrottens område gynnar det nationella perspektivet. Och vi ska göra vad vi kan för att i ett nationellt perspektiv göra GIH så starkt som möjligt för att göra Sverige så starkt som möjligt. För det här handlar ytterst om att låta unga människor förverkliga sina drömmar och nå sin optimala förmåga. Och för det behöver vi kunskap. Och min bedömning är att svensk idrott behöver ett kunskapstillskott nu, som också är av det här akademiska slaget vid sidan av den praktiska erfarenheten. Så ja, jag stannar där. Fantastiskt, jättebra. Det tror jag att vi allihopa i princip kan skriva under på, det här om kunskapstillskottet och kunskapslyftet. Och det är ju verkligen det som är ambitionen, och jag tänker mig att det här kan vara ett kunskapslyft definitivt inom den praktiska idrotten, men det kanske också kan vara ett slags kunskapslyft inom akademin, att som akademiker, som doktorand eller etablerad forskare verkligen får chansen att komma nära den praktiska idrotten. Det tror jag kan utgöra ett kunskapslyft i sig.
Jag ska försöka runda av här och vi ska också öppna för några frågor eller medskick eller synpunkter. Ni får gärna använda antingen chatten eller skrika rakt ut eller lyfta en hand. Men det som är egentligen kanske mitt och vårt viktiga medskick här, det är ju att låt oss se detta som en start. I information som jag har skickat till er så har vi också pratat, eller jag har pratat om dels en forskarskola och dels ett forskarnätverk. Och om jag kort ska försöka beskriva vad de kan handla om så är ju forskarskolan det som kanske främst då sker i formell form. Det är ju inte så att Riksidrottsförbundet ska utgöra någon forskarskola, utan forskarskola det räknar jag med att man går hos ett lärosäte. Vi har pratat lite sådär löst om möjligheten att skapa gemensamma kurser på forskarutbildningsnivå. Och det tycker vi låter fantastiskt spännande naturligtvis från Riksidrottsförbundets håll. Men det är ju er kompetens. Det är ju ni som lärosäten som kan och ska göra det. Det vi kan komplettera med och som vi då har kallat för det här nätverket, det är ju att etablera ett sådant nätverk. Och där är ju tanken att det ska vara öppet för alla de som forskar på elitidrottens område. Vare sig man är en etablerad och erfaren forskare och kanske kan bistå både med ett slags mentorskap och internationella kontakter och kontakter in i specialidrottsförbunden. Eller man är en ganska ny forskare under utbildning som doktorand och redan ifrån början kan komma nära ett specialidrottsförbundsverksamhet. Båda de där perspektiven ska vi ha med oss och så snart som möjligt efter det här mötet, höll jag på att säga, kanske inte omedelbums efter, men ganska snart så ska vi konkretisera vad det här faktiskt innebär. Jag har ju pratat också i utskick om att man då som doktorand och som etablerad forskare ska kunna söka till och vara med i det här nätverket och det ska som sagt vara öppet. Jag gör en halv paus där och så öppnar jag till att börja med det för Ulrika som har skrivit i chatten. Varsågod Ulrika. Tack så mycket. Först vill jag börja med att säga att det är så kul att lyssna till Anders och Per som är så positiva rektorer i detta och går in med stor kraft i att satsa på idrottsforskning. Det är ju all heder till er, det är ju fantastiskt tycker jag. Jag är ju på Umeå universitet, föreståndare för idrottshögskolan här och vi tycker ju också såklart forskning är jätteviktigt och vi har ju till exempel just nu en doktorandtjänst under tillsättande i samverkan med innebandyns SF. Det som vi har lite funderat kring det är ju egentligen hur det här kom till och hur i det här samverkan som vi har under Riksidrottsuniversitetsparaplyet, där vi ju är några RIU nu i Sverige, att vi det kom som en överraskning för oss det här ganska mycket, den här satsningen. Och vi hade gärna velat vara med, för det som händer är väl att våra egna forskare undrar varför väljer RF att satsa på två lärosäten och varför är vi inte med? Mm. Så det är väl en sån där fråga eller ett medskick som jag skulle vilja kanske vända då mig till dig Peter och höra. Hur ser resurserna ut från RF och hur kommer det sig att det är två lärosäten och varför har inte alla RIU fått den här förfrågan helt enkelt? Men det är en jättebra fråga och den visste jag nog att den skulle komma. Det vi har gjort är ju att det här föddes egentligen som en idé på flera håll. Per nämnde att han och Anders har pratat om idén om att göra så att säga närmare samarbeten. Jag var med i ett möte där vi satt RF, SOK och den paralympiska organisationen och diskuterade behovet av så att säga närmandet av praktisk idrott och forskning. Och då var det vi hade ju en medarbetare som var gemensam mellan mig och Anders som heter Glenn Björklund som var anställd 50% på RF och 50% på Mittuniversitetet. Och det var egentligen han som lyfte upp den här idén om att borde vi inte liksom titta på hur vi kan profilera doktorandtjänster kopplat till både den praktiska idrotten och till akademin.
Och då åkte jag och besökte Anders eftersom vi hade gemensam vårdnad om Glenn. Och så satt vi och pratade om det här ett tag. Och efter att vi hade pratat så kom vi fram till att det här samtalet fanns ju redan även hos mellan Per och Anders. Och då blev det en ganska enkel konstellation där vi kunde starta. Och jag visste nog att det skulle kunna föda den där typen av varför fick inte vi vara med. Men mitt enkla budskap det är ju att vi startade därför att det var enkelt att göra det. Och sen för att vi vill bygga på det här. Så att jag ser ju framför mig att vi kanske till hösten går ut med en ny information som säger att nu har vi laddat på det här. Nu är det liksom 5 stycken lärosäten till som är med i denna satsning. Och snarare än 20 miljoner så är det 120 miljoner som vi lägger på. Men resurserna Peter, kommer de från lärosätena eller vad tickar RF in med? De här 20 miljonerna de kommer helt och hållet ifrån lärosätena. Ja, precis. Och det är lite grann min poäng också för att det är ett signalvärde i hur den här nyheten går ut som en RF-satsning ihop med 2 lärosäten. Och då blir känslan hos övriga lärosäten, varför väljer RF att lägga pengar på? För det är det man tror, en sån nyhet, att satsa på de här. Därför att vi kan ju kanske lägga resurser från andra lärosäten också. Men jag tror inte, så här, signalvärdet blev tokigt i det sätt som nyheten skrevs fram. Ja. Och det finns en besvikelse hos, jag lovade att hälsa från Dieter. Han är ju vice rektor med ansvar för forskning och sitter ju som ordförande i vårt råd. Han är lite besviken över och uppskattar inte just det här förfaringssättet och det sätt som nyheten har skrivits fram på. Och han tycker att det finns risk att det skadar vårt samarbete. Så jag vill bara säga det. Han ville att jag skulle säga det. Men fortsättning följer ut för någonting positivt. Tack för det. Vi tar några frågor till även om vi har precis gått över 12.30. Men jag lämnar ordet till Susanne. Då ska vi se. Tack. Jag stämmer in i. Behöver inte upprepa det Ulrika sa. Fantastiskt roligt att höra och väldigt, väldigt intressant med den typen av praktiknära projekt. Och som Anders sa, lite grann lärdomen från andra ställen. Susanne, jag kommer från, sitter från prefekt på idrottsvetenskapen på Linnéuniversitetet. Och min fråga tänkte jag här till er Peter och Per och Anders. Det är lite grann de här, om man tänker forskarskolan och doktorandtjänsterna. Man har diskuterat lite innehållsområde kopplat till dem. Jag tänker jag backar bandet lite grann och tänker på en av de stora BR-projekt som var för några år sedan när man skulle bygga idrottsvetenskapen i Sverige som forskningsdisciplin. Och jag högaktar det här nationella samarbetet. Då var ju mycket diskussionen att man har olika kompetensområden på de olika lärosätena. Och att vi är ganska sårbara om alla lärosäten tror att man kanske i lilla Sverige kan greppa över alla fält. Och skulle man skärskåda gå in och titta på Linné och Malmö och Umeå och Halmstad och så är det mer eller mindre bredd eller smalhet om man ska säga så. På vissa ställen kan det vara personbundet och sårbart om vissa ämnen försvinner. Så att det var väl både en fråga och ett medskick inför fortsättningen. Om här tänker om ett nationellt nätverk, hur man tänker just kring eventuellt specialiseringar också för att, vad ska jag säga, fånga upp alla viktiga frågor inom prestationsutveckling. En sak är träning, en del är psykologi, andra saker handlar om coachingfrågor. Så det var liksom en sån där fundering som jag hade. Och sen lite den andra också, för jag fick lite känslan vid presentationen att det var mer individuella forskare mer än att det skulle vara lärosäten. Och det funderade jag också lite grann på. Om man med centralisering liksom att... Ja, men det var mina två. Tack, ja, bra. Anders räckte upp handen. Får jag lämna över till dig, Anders? Ja, jag är inte bombsäker på att jag förstod den sista frågan riktigt. Och jag kan bara säga hur vi har tänkt från Mittuniversitetets håll. Och vill också understryka, precis som både Per och Peter var inne på, att jag hoppas också, eller tror att det viktiga är att det är liksom bra för Sverige det här, att ju fler lärosäten som samarbetar desto bättre är det. Sen ville vi starta för att komma igång här.
som vi har tänkt på mitt och jag tror det här är jätteviktigt om vi ska. Vi har ju jobbat med att det här är personer som är anställda också på specialidrottsförbunden som ska bli doktorander. Och då tror jag det är väldigt viktigt med kopplingen här att idrottsförbundet känner att det här är det vi vill få ut av det här. Så steg ett när det gäller forskningsdelen i forskarutbildningen här tror jag måste ske. Men sånt där vet ju ni bättre kanske, men jag tror det måste ske väldigt nära samspel mellan den miljö som är tänkt hos oss Vintersportcentrum och specialidrottsförbundet. Och där kommer man överens om det här skulle vi kunna ha en doktorandtjänst kring, det här skulle vi kunna göra. Sedan när det gäller, om det var att tala om utbildnings- eller kursdelen eller så, så har ju både Per och jag pratat om att här ser vi ju väldigt gärna gemensamma, och det är där liksom forskarskolesaken som vanligt då kommer in, gemensamma kurser, gemensamma träffar och så. Men just forskningsdelen tror jag är jätteviktigt att det finns en stark koppling då mellan Specialidrottsförbundet och den miljö där doktoranden ska vara. Det var förmodligen att slå in öppna dörrar. Tack, bra Anders. Vi släpper in Mats också som har räckt upp handen. Ja, Mats Glemne från Linné. Jag gissade att det var Glemne, det stod inget efternamn. Men du får ordet ändå Mats. Tackar för det. Nej, jag tycker att det är givetvis jätteintressant och en positiv satsning som görs, men jag vill spinna lite grann ett medskick och fundering också när Per nämner det här med möjligheten nu som ett nätverk som är öppet för alla och sånt. Men jag ser det också som att här finns en chans att kanske titta närmare på den frågan och fundera på hur vi kan inte bara få ett kunskapslyft utan en bättre kunskapssamordning kring de här frågorna. Från vår horisont har vi inget problem med att om GIH tar en taktpinne i detta. Men jag tror det är väldigt viktigt att det inte bara blir ett nätverk med olika individuella forskare utan se hur vi kan samordna den kunskapsutveckling, den forskning som sker på bästa sätt för att få en så bra prestationsutveckling som möjligt i svensk idrott. Och vi har både ett dilemma och en möjlighet när vi är utspridda på så många lärosäten som vi är. Det är en nackdel på flera sätt om vi jämför med våra nordiska grannar. Men vi måste vända det här till en fördel och då måste det i så fall ske någon form av kunskapssamordning. Hur vet jag inte, men den frågan ser jag fram emot att kunna diskutera vidare så vi använder den nationella kompetensen på bästa sätt. Tack så mycket. Jag ser just nu inga ytterligare händer och vi har ju redan dragit över med 7 minuter så att jag tror att vi ska ta och runda av dagens lilla lunchträff och jag ska göra det med att lämna över till Kent bara som snabbt ska få kommentera den punkten som står på sliden som ni just nu ser framför er. Varsågod Kent. Tack, jag skulle vilja spela in att vi kommer naturligtvis bjuda in till ett nytt projektledarmöte där den här punkten kommer att vara central i den fortsatta utvecklingen. Och även om det här var en start så finns det ju stora möjligheter för delaktighet, inkludering och se hur vi kan lyfta fler satsningar på området, kanske redan under hösten. Sen så har vi också en arbetsgrupp i den tillämpade idrottsforskningen. Och där gick det ut en inbjudan i förra veckan och det är den grupp som bereder lite grann av den här typen av frågor. Så med det så hoppas vi att vi svarade upp väldigt snabbt på de signaler som vi fick genom det här extra projektledarmötet och lite grann hur vi tänker framåt. Bra, tack så mycket. Då säger jag tack för visat intresse och tack för både värdefulla synpunkter och inspel och även för kritiska sådana. Det välkomnar jag väldigt mycket. Det tycker jag är viktigt att vi har ett öppet förhållningssätt med så kallat högt i tak. För det är så vi blir bättre. Och det är ju den enda ambitionen med att faktiskt göra den här typen av samarbeten och satsningar. Att vi ska bli bättre såväl i den ombytta idrotten som på forskningsfältet. Så smaklig spis för den som inte har hunnit äta lunch ännu och ladda om batterierna för eftermiddagens möten. Så ja, håller vi väl i och håller ut och håller avstånd och sådär som det brukar heta. Tack så mycket hörni.